Vi har blivit plågade men också plågat Vi har blivit sårade men också sårat Vi har blivit hånade men också hånat Skolan fuckade mig så jag började råna Vi har blivit plågade men också plågat Hej fredag! Jag inledde med rapparen Adoli Och den här videon är från 2019. Alltså fyra år sedan, när han var 14. Stod i Fruängen och rappade om att han skulle bli rånare och det var liksom kriminalitet. Samma kille som blev elskjuten vid Mälarhöjdens idrottsplats häromkvällen. Och jag känner till den här killen i och med att jag känner en pappa vars dotter gick i samma skola som den här Adoli. Och han var en mobbare. Han mobbade hennes, eh, hans dotter. Och eh, det här är ju en pappa som inte backar så att han tog ju den här Adoli ganska hårt. Och förklara vad konsekvenserna skulle bli ifall han fortsatte att mobba. Men uppenbarligen så gick Adoli vidare på den kriminella stigen och avslutade sitt liv på Mälarhöjdens IP. Som nu naturligtvis anpassar sig och har stängt några dagar. Och det är en sån här klassisk anpassning. Eh, och man vet ju inte riktigt vad man ska göra, för det är ju liksom så att de kriminella gängen gärna hänger, märkligt nog, runt idrottsplatser. Och jag har ju sett de här killarna i Fruängen. Min dotter och hennes familj bodde precis vid Mälarhöjdens IP och mina barnbarn spelade fotboll på Mälarhöjdens IP. Jag är glad att de är därifrån nu och bor på en helt annan plats, mer ute i naturen. Så det känns skönt. Men vi kan inte hålla på och bara fly runt. För att jag menar, det visar de sig ju hur de kriminella, de tar sig runt överallt. Och vi kan ju bara, från Adoli, den här bilden visar ju vad vi har för gossar att agera och leka med. Och jag har svårt att se att socialtanterna där inne ska få någon styr på de här pojkarna och några sluta skjuta-armband lär ju knappast göra någon nytta heller. Så länge man inte förstår att det har kommit in ett kriminellt våldskapital hit som är inavlat i generationer. Och som inte på något vis liknar någonting som vi har haft här i Sverige. Så länge man inte förstår det och att det är omöjligt att göra någonting åt saken. Så kommer man fortsatt få smaka på våldet. Tyvärr, så är det. Så vad har vi att vänta framåt nu när sossarna skryter om att de är först på bollen med att ta in försvaret och militär hjälp? Och sen Kristersson håller höll sitt tal till folket. Och han ska dessutom träffa ÖB idag. Innan vi kickar igång så vill jag bara slå ett slag för Aronia butiken. och framför allt trycka på det här. Du kanske minns att i somras så var det Vättern som var i ljuset för att det har ju militären, på tal om försvaret, haft övningar så man hittar ju liksom massa skrot i sjön som har spridit ut en massa PFAS. PFAS är ju egentligen ett gift. Och det här finns i vårt dricksvatten också. Så man rekommenderar att man ska inte käka så mycket kräfter. Men det har ju visat sig att vårt dricksvatten är väldigt höga halter av PFAS. Och PFAS är ju någonting som faktiskt är oerhört farligt för vår hälsa. Det kan slå ut alla system, testosteron och även vara cancerframkallande. Så på det ungefär 100 olika läkemedelsrester som spolas ner i avloppet för att reningsverkens filter och det räcker inte till. Så jag vill bara slå ett slag för det vattenfilter som är det effektivaste som finns på Aronia butiken. Som har alltså aktivt kol som renar vattnet som rinner igenom. Jag har själv det och använder det filtret och det är verkligen hög energi på det. För vi behöver hålla hälsan för att orka med. Men kika gärna in på Aronia butiken, De har ju över 240 andra hälsoprodukter också, som du kan kika in på. För att jag tycker det är så otroligt viktigt att vi ja, ser till att vårda vår hälsa, för att ta sig igenom det här vansinnet som pågår i, ja, i Sverige. Ja, 150 olika adresser nu i Stockholm bara, anses som presumtiva eller möjliga mål för dåd. För där finns det både företag och familjer till de här kriminella anhöriga. Och polisen är ju så här, nej men vi hinner ju inte bevaka de 150 adressen. Nej, ni hinner ju inte det. Liksom, det är ungefär som att ja, polisen ska ha ju uppgift att Gå omkring och handleda alla kriminella, så se till att de inte begår något brott. Och jag är fortfarande inne på, frågar jag dig, eller du frågar mig, vem har ansvar för dina barn? Jag är helt säker på att du svarar att du gör det. Och jag svarar, jag gör det. Men man har ju helt alltså bara blundat för, och jag har inte sett det i debatten. Sen jag själv satt 94 och vi pratade om föräldraansvar i TV4 ihop med SOS och polis. Men jag har inte hört det sen dess. Den media bara, Men, vad är föräldrarnas ansvar? Var är föräldrarna till de här 12, 13, 14-åringarna? Alltså Jag kommer tjata igen mig på det här med att man måste utmana föräldraansvaret. Barn gör inte som föräldrar säger, utan föräldrar gör. Och Det innebär ju naturligtvis att det ligger i linje med vad Mats Löving sa. Vi har... Ett stort antal kriminella klaner här som uppfostrar sina barn till att bli kriminella. Men det här bara blundar man för. Nej, nej, absolut inte. Och vi har ju minst senaste året sju döda eh, som är oskyldiga. Alltså oskyldigt döda. Eh, som har blivit offer för det här vettlösa. Och elva skadade, har man räknat på. Och det är ett minimibelopp då. Och Då säger man ju så här, vad säger Morgan Johansson om det då? Och återigen, och intressanta statusuppdateringar skickade den här bilden och den passar ju väldigt, väldigt bra i det här. Och sen har ju då Magdalena Andersson nu på morgonen varit ute och gett sin syn på det här. Hon fick vara med igår också. Och det är det här hon slår ifrån sig hela tiden. Var var deras eget ansvarige. Är. Nu är det bara sikte framåt och jag tycker bara det är så intressant. Jag, jag, jag tog bara ett klipp och jag, vi ska titta på det vad hon sa i morse som sammanfattar lite grann hennes åsikter. Jag är väldigt bekymrad över att både Jimmie Åkesson och Kristersson, Rikard Jomshof och Gunnar Ström. både moderater och sverigedemokrater, lägger nu väldigt mycket tid på någon slags blame game. Men det kommer ju aldrig lösa den akuta situationen här och nu. Nu måste vi ju lägga det politiska käbblet åt sidan, samverka för att lösa den akuta krisen. Och vi socialdemokrater har lagt en lång rad konkreta förslag på bordet. För att stoppa vapen och knarket, för att bryta nyrekryteringen, för att få hjälp från de nordiska länderna. Och jag hoppas att både Sverigedemokraterna och Moderaterna kan lägga käbblet åt sidan, försöka lyssna på konkret, konstruktiva förslag. Ja, där hann hon med både att eh, man kan inte hålla på med blame game och käbbel. Det är så här, man känner igen det från Löfven, här med käbbel. Men de som har blame gameat mest är ju att Magdalena Andersson inte för så många veckor sedan stod själv och hade sju minuter där hon bara kritiserade SD. Inga egna lösningar. Nu helt plötsligt så är man partiet som ska rädda Sverige. Och eh, i studion så var det ju så faktiskt, så ställdes frågan. Eh, men eh, ni har ju själva haft åtta år på det. Ja, ah, jo, men det har varit partier som haft makten innan. Alltså, hon slog ifrån sig så fruktansvärt. Fanns inget tecken på självrannsakan, att de är medskyldiga till det här läget. Men det var skönt ändå att höra att reporten ställde frågan. Lite blame game. Ja, Kristersson ska ju träffa ÖB då och han tog den här bollen och jag vet inte, sossarna hävdar att de var först så här. Men jag tror redan att eh, tidigänget hade funderat på det här. Eh, och... Eh, nu är det ju så här att om terrorlagstiftningen, alltså vid terrordåd så har militär rätt att stötta och även ingripa med våld. Ja, men vi har ju inget terrorläge just nu. Och då säger ju själv Kristersson att svensk lagstiftning är ju inte utformad för gäng och barnsoldater. Nej. är det så att svensk trög lagstiftning är anpassad för snälla svenskar som har gått här i 200 år, vant vi fred och folkhem? Och så är det plötsligt så kommer ett våldskapital från helvetet och då helt plötsligt så, nämen vår lagstiftning räcker inte till. Nämen, shit Sherlock! Det är så dumt och det är som snigeltakt. Det är som en snigel ska jaga en gepard I, i, i svensk lagstiftning. Det går inte. Alltså, man hinner ju inte ikapp. Och våra unga får ju naturligtvis mestadels betala priset. Och jag tycker bara det här Malva, 12 år, som var inne och skulle handla godis. Ja, men då kommer ett gäng killar. Ja, vi vet vilka killar. Och bara sparkar ner henne och slår henne medvetslös. Oprovocerat modiga killar vad ger sig på en tjej. Gå på mig istället så får vi se hur det går. Ja, men jag är riktigt pissed off på de här fega hyenerna. Och det här, är, det här är ju bara återigen den här frågan. Varför har man tagit in människor som bara vill begå våld? Varför tillåter man det hända? Alltså, det, det är fullkomligt vansinnigt va? Och gängen. De, de liksom man är ute med, ja, de peppar varandra på sociala medier och jag hörde någon polis här, ja, vi, måste, vi kan inte riktigt de här TikTok och så, vi måste sätta oss in i det. Nej, måste ni göra det? Varför det? Det är väl lite ointressant. Det är självklart de lägger upp filmer på sociala medier de kan skryta om vad de gör och det peppar andra för alla vill bli kändisar och det handlar om status. Och så sitter man fortfarande och tror att Nämen lite lagstiftning och strängare straff och, och lite militär som kan stå där på gatan och titta på. De får inte ingripa. Men det kommer avskräcka. De här kommer inte att avskräckas. De lever i parallella samhällen och skuggsamhällen och vill inte ha med vårt samhälle att göra. De är här och använder Sverige som en arena för att bli rik på. Har man inte fattat det så är man DUM i huvudet. Jag pratade med en mycket Tung kille igår. Vi hade ett långt samtal och han jobbar där inne. Han sa att de här siffrorna som kommer ut i media på knark och annat, det, det, det är så lågt satt. Tullen sa han, De tar kanske 1-2 procent av knarket. Och eh, Omsättningen på knarket är inte 10, 12, 15 miljarder. Han säger det omsätter uppåt 100, kanske 200 miljarder. Och slår man ut det här på varje befolkning så är det ganska mycket. Liksom, för Det måste ju finnas köpare där ute. På hela Sveriges befolkning blir det typ 20 000 kronor per person i omsättning på knarket. Så att, det här är ju Systembolaget omsätter, sa han, eh, för han hade kollat alla siffror, mycket mindre än vad knarket gör. Fattar ni hur mycket de här kriminella gängen tjänar på det här? Och vi har ett sånt överflöd av knark, på tal om Morgan Johansson som sa 2002. Om tio år har vi inget knark i Jag har fått på det. Det är bara lögner och lögner och samtidigt så står de där och antingen blir belönade, får en ny post, av betald någonstans. Jag bara tänkte att Sanna Marin skulle få något superarbete nu inom någon Tony Blair-stiftelse, när hon inte fick vara med längre. Alla blir belönade, de här globalisterna. De cashar in oavsett hur mycket de har ställt till med. Och Morgan Johansson, inte minst. Att sådana här människor inte ställs inför rätta som medskyldiga till det här. Är. som det finns ju bara... Det är bara att titta på vad de har lovat och vad som har brustit. Så, så är de ju skyldiga. Men nej, det är ingen journalist ens. för Journalisterna de är fullt upptagna med att bevaka folket, inte makten. Va? Så enda vägen ut är ju självklart. Ta in militären, ändra lagstiftningen nu. Att de får ingripa och gripa ihop med polis. Och vi behöver ta in naturligtvis nordiskt samarbete, ta in en stor process alla våra låna in poliser från våra grannländer och sen planerar man en insats där man griper alla kända genkriminella som har kommit hit för att begå brott. Man sätter dem på stora plan och flyger ut dem härifrån. Bye, bye, see you never. Sen tar man de minderårigas föräldrar och gör precis samma sak. Med den logiken att det är de som står bakom att barnen får vara ute och göra det här. Man slutar att göra offer av föräldrarna. Det är ingen som gör offer av mig som förälder, eller dig som förälder eller någon annan svensk som förälder. Utan det är bara så här, nej men ni, det är synd om er som har barn som är så här. Det är fullkomligt vänsterbliven sjuk logik att hålla på och dalta på det här viset. Nu krävs det hårda tag. Och det innebär att vi behöver sätta in militär, polis och nordisk samverkan i att få ut dem härifrån. Tömma gator, och torg och fastigheter på de kriminella och skicka ut dem härifrån ihop med deras familjer. Det är absolut det enda som fungerar. Och Jag kommer att fortsätta repetera det, för jag kommer inte vika ifrån det, för det finns ingen annan väg. Men vi får väl se hur mycket mer det behöver smälla innan man börjar peta på den, under den stenen. Ja, vi får se hur mycket smärta det behöver kosta innan folket reser sig upp och säger, nu får ni fan skicka ut dem här. Men jag har sett lite röster när de har intervjuat på gatorna att det börjar låta så även framför en kamera. Så vi är på väg någonstans och jag tror att det kommer att bli en bra plats. Men det kommer att göra ondare innan det vänder. Och det är helt baserat på att vi har sniglar som styr det här landet. Nu är det helg och det är Sveb tv kryssning och det kommer att sändas på Sveb TV Alla föredrag och föreläsningar. Jag och Katarina Jannorsk kommer vara programledare och sen så kommer vi att köra att Matti och Katti också där. Så att det kommer väl ut under nästa vecka börjar det släppas de programmen. Och sen under nästa vecka kommer jag att vara i spännande Uppsala mm. där poliskvinnorna står och säger att ja, yeah, vi fixar det här bra. Vi oj oj oj. Eh, vi har aldrig haft bättre resultat. Eh, och jag kommer rapportera därifrån också. För jag ska vara där på kyrkomötet. Jag sitter ju faktiskt i kyrkans riksdag. Så det kommer vara en hel del motionsarbete under nästa vecka i Uppsala. Men jag kommer ha tid naturligtvis att ge lite rapporter därifrån. Måndag är jag hemma och planerar allting. Så jag kommer kanske höra av mig till dig ändå. Och som vanligt vill jag avsluta med att tacka er alla som stöttar kanalen, prenumererar och delar och kommenterar och kommer med så mycket härliga visdomar. Ni är underbara! Och jag önskar dig en fin helg och verkligen, verkligen ha tillit! Tillsammans så kan vi skapa en förändring. Det är inte politikerna som gör det, det är vi som gör det. Ha det gott! Tack för att du har tittat!